Tjena tjena, välkommen och välkommen till ett helt nytt avsnitt utav My Summer Garden med Graal. Jajamensan, jag vet inte vad som händer där, men vi ska i alla fall ge oss ut på ett litet äventyr i detta spel igen. Om man har aldrig någon aning om vad som händer i det här spelet, så om du tycker om du ser det, glöm att trycka på hela knappen, dela, prenumerera, kika ner i beskrivningen där det finns lite schysst merch. Så får ni även inte glömma att fundera på att bli medlem också för att supporta mig lite extra, så kör vi igång med My Summer Car. Jajamensan, i förra avsnittet så fick vi för oss att vi skulle frakta lite bilar och det gick ju åt helvete. Jajamensan. Så jag tänker att vi ska ge på oss det idag igen. Nej, men först och främst ska vi åka och tanka Duncan. Jag begav mig ut på ett mission att hitta Duncan, men det verkade som att den hade absorberat ut i tomma intet, så jag fick teleportera mig till den. Som ni undrar varför den ligger i skuffen i bröstet, så är det därför. Yes, men nu ska vi be oss i stan i alla fall. Åh, vad äckligt det här kommer kännas. Jag kör inte med min My Summer Car, är inte riktigt kompatibelt med mosaratten, så jag kör med min gamla Logitech. Och jädra vad det är kvalitetsskillnad. Då kör vi. Let's go to the city of doom. Och tanka våran dieseldunk så att vi kan få i lite diesel i lastbilen för 18:e gången. Japp, japp. Vi har ju inte så där superbra ekonomi som ni vet. Vad är det för hack? Nej, men vi har ju inte superduper ekonomi, utan vi har en ekonomi som duger, så att säga. Så vi kommer inte bli så där dunderrika, och planen är ju som sagt att vi ska försöka frakta de där bilarna till Fritari, så att vi kan få lite pengar i alla fall. Men för att göra det så måste vi ha bensin i lastbilen. Japp. Så är det. Vi masar på med den här. Oj, oj, möter vi Berra. Jaha, vilket lugnt ställe vi möter på honom. Snacka om flyt. Idag går det bra. Än så länge i alla fall. Men som sagt, man vet aldrig i det här spelet. Alltså, allt kan ju hända. Det kan ju gå helt åt fanders. Eller så går det bra idag. Nej, det kan det inte göra. Det är My Summer Car. Det kan ju för fan inte gå bra, eller? Tror vi det? Nej. Au. Det var en väldigt hård smäll. Verkligheten hade man lätt slagits under tråget där. Men det gjorde vi inte idag. Idag gick det bra. Nej, det hade varit väldigt jobbigt att slå sönder oljetråget. Bara, eller? Hur ser det ut? Oljetryck är bra. Nej, vi ser inte sån oljetryck, så jag vet inte vem jag försöker lura. Om du försöker lura dig eller mig, det vet jag inte. Men jag tror i alla fall att vi har bra oljenivåer. Det känns i alla fall bra. Vi kör jävligt fort, känner jag. Om inte vi typ legat 100 hela tiden på grusvägen. Har vi inte det? Jädrar, idag är vi rallyberra alltså. Kört så jävla mycket bilspel på senaste. Men jag har inte kört någon rally än. Jag ska köpa Dirt 2, men det får bli vid löning, det vill säga imorgon. Då kör vi Dirt 2.0 och då jädrar ska jag bli rallykungens son liksom. Och då menar jag inte Solberg, utan då menar jag någon annan. Och inte i växlar. Nu är vi snart framme. Vi har kört så jädra bra idag alltså. Det är nästan så att vi är redo för rally. Men jag vill typ inte köra rally med turbo. Jag vill köra rallyt med sugis, vill jag göra. Det känns typ roligare att köra rallyt med dunderförgasare och vråltrimmad sugmotor. Oj, oj. Fan vad vi kör. Vad är det för fel? Lugna ner dig. Jag vet inte, det är torsdag. Fredag imorgon. Taggad på helg. Måste vi tanka den här? Nej, det är lugnt. Så. Slå på pärlan, vi behöver inte. Vi kör utan bälte som vanligt. Japp, japp, japp. Det är så vi rullar. Och här har vi den. The one and only. Dieseldunk. Japp. Vi slår väl i den här fullt. Jag önskar att man kunde stoppa i. Oj. Stoppa i munstycket bara. Men nej, man måste stå där och hålla i den här och bara hoppas på att den blir full. Så vi ska stå här och mata i den här tills den är full här, va? Så att vi kan ta oss vidare med våra lastbil, så att vi i alla fall kan ta oss till Flitari. Och sen skiter jag i resten, jag vill bara ha lite pengar. Så vi tar den här till lastbilen, tankar den. Förhoppningsvis tar vi oss någonstans. Vi måste ju för sig ta oss tillbaka till Satsuman. Men det är ett senare projekt där. Vi skulle ju kunna sno diesel, men då blir han så jädra ledsen. Är det här någon utav... Nej, de är slut. Tänk om du hade någon mjölk till mig här, men det har du inte. Så, jag skulle ju kunna göra det här. Nej, vi har inte fått den. Man ska kunna lämna ut post. Har vi inte fått det uppdraget än, eller? Doesn't seem like it. Ska vi ha någon mat med oss? Nej, det behövs inte. Vi är såna jädra eliter, så det är oviktigt. Och vi behöver inte tanka Satsuman. Har vi behövt tanka Satsuman en enda gång? Ja, typ när vi fixade. Nu har vi bälte på oss. Jävla duktiga vi är. Ska vi ta motorvägen? Fan vad ratten låter. Det låter som att den har gått sönder. Rullar vi mot Plitari. Ta motorvägen, det är roligare. Går inte ens att stampa koppling? Jo, jag vet inte varför jag skulle vilja göra det. Med framhjulsdriven bil, men
fränt åka på hjulspin. Nu får hoppas på att det inte kommer några poliser här, för då blir det här problematiskt. Men tror att det ska vara lugnt. I think it should be lugnt, liksom så att säga. Det ska inte vara några problem. Bara vi lyckas ta den där bilen till Fritari, sen är det... Det ser lite sketchy ut där framme. Nej, det var bara husvagnsbära. Man blir så jädra nojig när man kör som en idiot, alltså. Känns logiskt med tanke på att det är fett olagligt, men... Men... Jag kollar lite mer rakt fram. Nu har vi någon jädra bärra här framför. Vågar vi köra om? Det känns risky. Man ska inte köra om i kurvor. Nej, precis. Som sagt. Men nu borde det vara lugnt, så vi kör en kickdown. Ja, kan ju vara bra. Få i växeln också. Vart ingen kickdown. Oliver stumt till lastbilen. Håll stumt! Såg ut som att det låg någonting på vägen, men det var bil jag mötte. Det går lite fort där kanske. Här ska vi svänga snart. Jävlar vad vi kör, alltså. Uff! Upp på vägen igen, tack. Sen var det många som pratade om bogies och grejer. Det var därför jag inte kunde svänga med lastbilen. I don't know. And I don't give a damn about that. Men inte hit vi skulle. Vi ska till lastbilen. Men jävlar vad snyggt där med mittkonsolen också. Looking hella nice. Vi ser vart vi parkerade lastbilen mitt i vägen. Det är inte fronta med den precis. Hur fan står den mitt i vägen någonstans? Vad fan är det? Att den borde göra det igen. Ska vi se. Vad innan järnvägen? Nej, här står den. Kom jag så här pass långt? Ja, det får jag in. Ja, men det här blir en bra parkering. Här står vi. Behöver inte vara oroliga för bärre i alla fall. Jädra dunderparkering. Jädra dunderparkering alltså. Kan inte bli så mycket bättre. Tar vi den här. Förvånad att bärra inte putta mer på den här alltså. Och så där ny lina. Öppnar vi upp här. Nej, för tydligen, eftersom att vi åker med skit i den, så svänger den tydligen sämre om jag inte drar ner bogen. I don't know. Slår i den här dunken bensin, eller diesel i alla fall, så får vi se hur långt vi tar oss. Okej, men då är det ingen problem att ta sig tillbaka till Satsuman i alla fall. Jag kommer inte ta den här till stan idag och tanka den, utan det får nog bli ett off-cam-projekt. Det känns som att ni redan har sett den några gånger. Vi ser. Ja. Vi tar oss nog i alla fall till Flitari på det där. Det är huvudsaken. Då mountar vi på en liten dragugla här. Om den hade velat det. Där hade vi. Tog. Så. Och då ska vi få igång det här kalaset också. Vad fan. Ja, vi får ta andra vägen då. Andra problematiskt det ska vara. Så. Vrider om nyckeln lite så där. Och sen så rearlyft. Den är väl i nu. Får se om det blir någon skillnad. Ska vi få stå där och glöda i 20 år. Sen ska vi få upp luften i systemet. Nej. Det är klart som fan. Det är klart som fan att vi ska bli lurade. Standard. Nu håller jag i alla fall kopplingen nere och lite gas. Så nu borde det inte vara något problem att få igång den här. Om den kunde glöda klart. Nej, men vad fan? Vad är det för fel? Jag hatar den här lastbilen på riktigt alltså. Det är det värsta som hänt mänskligheten alltså. Precis där. Sen så håller jag lite gas då. Lite manuell gas. Jag kan hålla full gas kanske. Alltså, det här tjutet. Varför vill den inte? Jag gasar men den bara nyper. Kanske få, jag vet inte. Nej just det, det där är ju luft. Okej, okay. Det där kanske var dumt att ha den på. I don't know, jag kan ingenting om sån här. Jo men precis. Ska vi få i lite luft här i systemet bara. Så vi kan ta oss någonstans. Och det är jävligt dumt att inte kunna ta oss någonstans. Det blir lite jobbigt. Det är någon konstig dead zone där. Kolla på det. Controls, ingen dead zone. Så, okej, okay. Alldeles strax. Där har vi det. Ska vi ta oss någonstans här då. Lägger i ettan, drar ner den. Lägger ur handbromsen, kan vara ett plan. Det var en plan, inte ett plan. Får jag hoppas på att den där inte slungas in i Satsuman. Det gör den. Ohohoho. Såg ni den där finten eller? Nej, jag vet inte, jag kanske har facecamen i vägen. Det var någon som sa det att man kan köra på höga om man håller på att grångla med växlarna och skit. Men det orkar inte vi. Nu vill vi bara ta oss till Flitari. Vi har väl i alla fall sås till det. Jag får snåla lite på varvtalen. Kan inte köra så jädra fort. Nej, tar vi det lugnt här. Slunga runt den här jädra jänkaren bakom oss. Det här kommer lyckas. Vi skulle köpt mjölk. Vänta, vi tappade han igen. Vi tappade han. Det är klart som fan bara för att jag blir glad. Nej, vänta, är han där? Han är där. Tror jag i alla fall. Det såg så ut. Jo, men där är han va? Det är bara att han är död vinkel för den där backspin. Jo, men där är han. Jag såg han. Inte ner där, tack. Åh, vi är framme. Vi kommer få våra pengar. Wow, det var dans och håll igång. Jag var på log i natten. Det var guld och glöd och skogar. Sen kommer jag inte ihåg exakt vart man kan ställa dem här. Men vi gör något sånt här. Vi vill inte ställa dem för entrén, men typ där någonting kanske. Nu kanske den är tvär mycket för entrén. Det är han. Han är precis för entrén. Det kunde bli jobbigt. Vi gör något sånt här. Vi lägger i backen. Backa bak lite. Lägger i
tvåan. Det där borde väl funka. Eller? Ja, men alltså jag tror Flitari räknar med att den där är på hans gård nu. Tjena! 4,5! Jag trodde det var 1500! Boom! God jul! Jag trodde det var 1500, det var 4,500 per bil. Damn! God jul! Och gott nytt år, kompan. Nice! Vi hör så här att jag går tillbaka till... Jag går tillbaka till Satsuman. Det där gick väldigt bra. Och vi är fortfarande på jakt efter våran... Efter våra rallystolar. Vi har inte råd med dem än, för de kostar typ 6000. Men vi ger oss tillbaka till Satsuman, så be right back. Så där ja, då var vi vid Satsuman igen. Jajamensan, men alltså damn. Okej, okay. Jag som trodde det var någon unka 1500. Det var det inte. Oj, oj, lägger bjuden här. And that's how we do it. Nu har jag en liten idé på en resa vi kan göra. Vi åker och hämtar varvräknare och grill. För att... ja, vi gör det. Brist på annat. Men jädrar, god jul och gott nytt år alltså. Jag vet att det inte är nyårsafton, jag är inte dum i huvudet. Jag tycker bara att det är ett fint uttryck. Ja, vi släpper det där. Vi pratar om någonting helt annat. Till exempel att jag fick 1500 spänn för en jävla skrotbil. Tack så mycket. Då kan vi alltså få fett med pengar på det. Jag hade för mig att det var 1500 spänn. Men skenet bedrog alltså. Oj, vi hade behövt dricka någonting. Det är ett problem för senare. Det är ett annat problem det. Krocka inte. Det är ett problem för senare. Jag har inte femväxlar. Nej. Så det löser vi då. När vi kommer dit. Men nu ska vi hålla stumt. Förhoppningsvis slipper vi poliser. Om inte så blir det hej fadderuttan polisjakt. Och det är fränt. Det gillar ni, tror jag. Men vill ni att jag hämtar skrotbilarna off-cam eller on-cam? Skriv det nedanför. Vill ni att jag löser det off-cam eller on-cam? Så löser vi det hur som haver. Och GT-varvräknaren och grillen ligger vid folkracebanan. / grusbanan. / crossbanan. Jag vet inte riktigt exakt vad det ska vara för någonting. Men det är en bana i alla fall. Oj, oj, nu var det varvstopp. Jädra tempen. Nu tar vi det lite lugnt här va? Jag har ingen aning om hur min topplockspackning mår. Men det där var varvstopp i alla fall. Min topplockspackning borde vara helt körd. Men ska vi helt ärlig. Skulle som sagt behöva göra en service på den här och byta topplockspackning. Kanske vi skulle vända in och köpa grejer till nu. Ta det sen. Det är inte så jävla viktigt. Och en olja är säkert kolsvart. Men vad gör det? Vad gör det? Ganska mycket faktiskt. Ska vi ta det lite lugnt här så jag inte missar avfarten. Kommer väl efter det här krönet har jag för mig. Och inte exakt ihåg. Vi tar lite lugnt och det jag gör är att trycka plattan i mattan. Nu börjar tempen sjunka. Skönt. Nej, det är skidbanan. Den ska vi hoppa i sen. Inte nu. Känns dumt att förstöra Satsuma nu. Får bli ett senare projekt. Här ska vi in. Här ska vi in och härja. Och nej, vi ska inte till Drag Race-banan. För det händer ingenting där på torsdagar. Men vi ska ner här. Vi har inte åkt den här vägen den här säsongen, tror jag inte. Jag tror inte det. Här är någonstans man kan plocka jordgubb. Där var Berra i diket. Alltså, ja. Berra får för sig konstiga grejer. Vad var det där för container? Kanske vi skulle kollat, men... Asch då. Här hatar jag att köra. Här kan man plocka jordgubbar. Fett ovärt. Man får typ 40 spänn och det tar typ 20 år. Typ det värsta skiten man kan göra. Och det är inte nice. Det är bajs. För visst är det här man åker för att ta sig dit. Nu börjar jag bli lite fundersam här om jag tänker fel. Kan vara så att jag tänkt käpprätt åt helvete. Nej, visst fan är det här man åker. Det blir jädrigt törstig i alla fall. Vi behöver inte vara rädda för att möta Berra. För han låg ju i dik och här ja. Så den här vägen är så smal. Inte precis ligga 100 här. Här ska vi in snart. Vi hittar infarten. Vi vill inte bara dyka ner. Det känns dumt att hoppa ner i diket liksom. Vart är infarten? Har jag missat den eller? Här. Here it is. Och jag tar lite genis här. Jag vet exakt vart jag ska. Så det går bara rakt fram här. Hit ska vi. Åkte vi utan bälte igen. Du får rulla. Det är ingen fara. Du tar det inte så jävla långt. Här nere ska det ligga tror jag. Om jag inte har helt fel. Dumt fel några centimeter här va? Där nere. Där låg det. Jädrar, nu är vi dyngtörstiga. Då tar vi den varvräknaren och grillen. Boom! Jep, jep, jep. Börjar vi få lite GT-del. GT-grillen går att lacka också. Med sprayburk. Så, nu är vi duktiga. Så därför nu måste jag köra fort. Vi slog aldrig av va? Oj. Rullstart Alabama. Nu då. Upp i farten. Så det går bara rakt fram här. Vi måste ha lite mer grusdäck för att det ska gå att köra här. Vi har inte riktigt däck som är potenta till att köra här va? Då ska vi ta oss härifrån och så
fortsätter vi grusvägen, för jag förmår att man kommer någonstans då. Obviously kommer man någonstans, men frågan är vart. Kommer inte ihåg. Det var så länge sedan jag åkte här. Jag tror man kommer vid farmor. Kan vara så. But I do not remember. Okej. Okay. Har vi GTA, grill och varvräknare? Jag tänker det kan vara skönt med varvräknare. Behöver inte köpa den där jättestora. Den är inte så jävla stilig igen. Gallra rally. Men får se om vi rally-stylar bilen den här säsongen. Förra säsongen så gjorde vi ju den stylish liksom. Låg med schyssta rims och allt sånt där till. Så vi får se vad vi väljer att göra. Jo men visst fan kommer vi fram vid farmor. Jag tror det. Järnväg. Inga tåg. Nej. Det är grönt. Nej, det kanske inte är farmor heller. Eller? Järnsläpp. Jo, det är farmor. Här ligger farmor. Eller här bor farmor snarare. Här är höger. Den där pickisen kan man få också. Om man lämnar matvaror och grejer. Vi kommer väl göra det så småningom. Men idag alltså, det har gått bra idag. Peppa, peppa, ta i trä. Men nu kommer vi snart vid helveteskurvan. Det blir kväll. Vi åker hem. Kan vi dricka lite ur kranen? Kan vi göra. Det är mat som blir ett problem, men det löser vi. Kanske om fisk ligger i buren som vi kan grilla och käka. Som egentligen ska ge till farmor, men nöden har ingen lag liksom. Farmor ska inte få någon jädra grill. Eller fisk. Så jädra otacksam, kärring. Svänger vi här. Svänger på femöring. Lite låg växel kanske. Eller lite hög växel. Jädra vad mörkt det börjar bli. Undrar hur mycket jag slog sönder när jag... För alltså, det känns ju som att någonting är lite skevt. När jag hoppade där vid stenarna, tänkte jag. Men idag har han fått smaka Satsuman alltså. Jädrar vad vi har piskat honom. Både på grusväg och på asfalt. Så största frågan är, tror vi att stötfångaren sitter kvar? Jag har inte tänkt på det. Tror vi att den sitter kvar? Om inte så kommer vi säkert möta på honom så småningom, den där jädra stötfångaren. Stötis vägrar. Han vägrar vara med mig ibland alltså. Jag känner inte för det ibland. Jag vet typ hemma. Så man får ratta som ett djur. Det blir ju fan anfall. Det är fan värre än att köra drifting det här. Alltså driftingspel. Jag har inte kört i verklighet. Ska vi se. Eller ja, när man kör driftingspel så rattar ju bilen ganska mycket av sig själv. Men nu är vi hemma. Vi är hemma. Home in our lovely home. Yes. Där ställer vi oss. Det blir bra. Så. Upp med kryckan. Ja, men fan vad du... Vi har ju haft öl med oss hela tiden. Vi har haft öl med oss hela tiden. På riktigt. Ja, ja. Bland det är jag inte så jädra bright faktiskt. Men vi ska montera dit varvräknare. Byter man ut klockan. Och hur var det man gjorde det? Man släpper på de där två skruvarna. Men ta helt fel. Sju. Där. Vi har en klocka på mittkonsolen. Vi behöver inte ha två klockor. Har vi släppt den nu? Eller måste vi ur med hela? Måste ur med hela jävla instrumentbrädan tror jag. Eller? Fy vilket projekt. Ja. Det är väl bara att vi kör då. Vi ska ju med varvräknare i alla fall. För det där är väl det. Eller är det där? 10. Där. Den här kanske inte. Kommer inte ihåg hur det där funkar. Vi har fan släppt klockan. Kommer inte ihåg hur den sitter exakt. Där också. Där. Och där. Är det hela jävla instrumentbrädan? Det var det. Då ska vi se. Om vi kan få loss klockisen. Blupp. Den behöver inte i längre. Vi ska sätta dit RPM guards istället. Drar vi dit den här. Med en 7a var det va? En 20a. Kom igen. Montera dit. Så. 10. Kommer vi ha varvräknare. Rart. Då ska vi se om den vill funka. Jo då. Snyggt. Snyggt, snyggt. Nu har vi varvräknare och hela kittet. Ska vi montera dit nya grillen när vi ändå är här? Vi gör det. Den sitter ju med femmor. Fema. Just det där grillen. Vad med det? Tjädra, där var den bulig. Satan. Så är det väl någon skruv här också. Vi har så att vi öppnar huven. Så jag kommer typ inte ihåg hur saker och ting sitter. Där ja. Varför ska den sitta med femma och en sexa? Varför? Bara konstigt. Eller vänta, det där jag släppte där var nog framskärmen. Tror jag. Men vi drar dit den sen i alla fall. Så. Den här gamla fula Satsuma-grillen mot den här. Yeah. Den är fet. Så. Drar vi dit den här. Ja, han blir så mycket roare med den här grillen. Och så ska vi dra dit dem där igen som jag råkade släppa. Som kanske inte ens är till grillen. Men i alla fall. Och där satt med en... Vad var det? En sjua? Kanske? Nej, femma var det. Den minsta av de minsta. Drar vi dit den här. Sådär ja. Jävlar vilken look. Och vi har 4-8. Fan, nu har den här inspelningen slutat för länge sedan. Jag ber om ursäkt för det där. Camen stänger av sig efter 30 minuter. Jag har varit helt ouppmärksam så den har varit utan hur länge som helst. Men om ni ändå tyckte om och såg en video, glöm inte att trycka på gilla knappen. Dela, prenumerera och kika ner i beskrivningen. Det finns lite schysst merch. Så får ni även inte glömma att fundera på att bli medlem också för att supporta mig lite extra. Så hörs vi faktiskt i nästa video här på min kanal. Tack och hej, löp steg. Booyah!